Hej och välkommen till Växthobbylägenhet. Jag måste bara kolla att det spelas in. Ja, det spelar in. Prayer plants. En som är fortfarande ganska så fin. Den här har ju ett jättekonstigt namn. Det är en Calathea och den heter, jag ska försöka uttala namnet, det är W. Varsvisi, två i på slutet. Den här är ju ny för mig i alla fall. Var ny för mig när jag köpte den för över ett år sedan. Man lär sig ju med tiden hur de trivs. Sen kan man ju också läsa på hur man ska sköta dem. Och ute efter det förhållande jag har i min lägenhet så står den här på ett parkettgolv som har lite golvvärme. Och jag märkte nu, det är ju november nu. Och det har blivit väldigt kallt ute. Och då går ju värmen på inne i lägenheten på elementerna. Och det blir väldigt torr luft. Omedelbart så börjar bladen rulla ihop sig så här. Kanterna började rulla ihop sig. Och jag förstod inte riktigt vad det var. Men sen satt jag på min luftfuktare och den är inställd på 60. Inte mer än 60, för går det över 60 då kan det börja mögla i lägenheten. Så man får inte ha, eller jag vill inte ha mer än en luftfuktighet mer än 60. Och den blev bättre, märkte jag. Den här Calathean överraskade mig omedelbart. Jag hade köpt den, så gick det några månader så kom det upp. Två jättestora pinnar som växte rakt upp. Och högst upp så var det bladknippen. Och jag tyckte den var... Allt man inte känner till är ju som ett ogräs. Men när man läser på och börjar förstå växterna, då är det inte ett ogräs längre. Då klippte jag av de här topparna och planterade dem. Så jag fick sticklingar och de fick rötter också. Och jag satte dem i vatten. Jag har ju då min luft, en vattenrenare som tar bort ett filter i min vattenkanna som jag har visat förut. Hur det filtrerar vattnet så att de får ju det här filtrerade vattnet. Om ni ser bladet under är röda. Och vad jag har lärt mig är ju att de... Prayer plants, jag säger prayer plant till alla de här olika mosestentavlor och alla de här kalateer och allt vad de heter. Så de som är röd på undersidan tål mer skugga för de reflekterar tillbaka ljuset. Och den här ska ju absolut inte stå i för mycket ljus, inte heller för mycket växtbelysning. Jag måste säga att den har ju, för att vara en av mina prayer plants, så har den blivit bättre och finare. En av dem bättre i alla fall. Annars skulle jag kanske inte göra en video på den. Men jag vet inte vad mer man kan säga. Den tål ju absolut inte drag heller. Och öppnar man och vädrar och det är kallt ute så märker man också direkt att den inte mår så bra. Så de vill ju ha fuktigt och ska helst stå lågt under växter, under andra växter då. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga om den. Jag kommer ju alltid på en hel massa jag borde ha sagt när jag stänger av videon. Jättekonstigt namn. Varsvisi.
Jo, den heter också Jungle Velvet. Och det tycker jag är mycket finare. Jungle Velvet. Om jag översätter det måste det ju bli djungelsammet. Om jag inte har helt fel. Den vill ju ha jämn fuktighet också och man ska ju helst inte hålla på att plantera om och absolut inte gödsla. Väldigt, väldigt svag gödning. Jag har ju blandat lekakulor i jorden till mina prayer plants. Och varför de heter prayer plants, det är ju också en rolig grej att på kvällen när det börjar bli mörkt så ställer de upp sina blad så här. Som en liknande en människa som tar ihop sina händer i bön. Så därför så heter de prayer plant. Så jag tyckte så mycket om de här från början när jag började förstå dem. Men de är väldigt svåra. Eller svåra är det väl inte. Men när man förstår dem så... Jag tror man ska i alla fall försöka, för jag tror också det viktiga är ju att man avkalkar vattnet. Och här tror jag vattnet är ganska hårt och mycket kalk i. Sen finns det ju att köpa filter att sätta på kran som man kan rena vattnet också med. Och jag funderar kanske att gå över till det, men jag har ju den här Dafia vattenkannan som jag byter filter i. Det var det här. Jag måste säga tack alla nya prenumeranter som har kommit in. Jag heter Malen och jag har den här kanalen för jag tycker det är väldigt kul med växter. Nu har jag inte gjort så många videor för jag hyr ju en lägenhet och det är stambyte här och det lever om i hela huset så man kan knappt prata. Idag är det lugnt så jag tänkte jag passa på. Sen kom solen fram och det är väldigt mycket snö ute. Så jag tänkte nu passar jag på och försöker göra en video. Och då tar jag ju den en av mina bättre växter. För jag tror att växterna inte mår så bra heller i detta bullriga hus just nu. De är ju känsliga. Man säger ju att man ska prata vänligt till vattnet innan man vattnar dem. Och pratar man argt till vattnet så blir vattnet ilskna kristaller. Så att man får vara... Jag tror omgivningen påverkar allt. Ljud i omgivningen påverkar allt. Det var den här då. Ni som inte prenumererar, klicka gärna i prenumerationsknappen. Och om ni vill så ses vi i nästa video. Hej då!